appella a tutti cuore per la tastruve sciambre. Detta e fonia, se romoje ti deras vent. Killen som körde i jag sig med moped. Nu vilar han i himlen och alla tittar dit. Jag ser bara blunda, pallar inte ta mig skit. Vilket liv! Så här får han en låt. De backar varandras ryggar varje gång det blev bråk. Det har gått 2 år, de värsta i ASS liv. Han tänker varje dag, kan det inte bli som när det var ni. Ni var som bröd och ni höll alltid ihop. Jag ser behandlade dig som om du var hans lillebror. Shit, nu glömmer han aldrig den dagen. För varje gång han tänker på dig pirrar det i magen. I magen. Vilken dag bre, vilken dag bre. Han kan inte tänka tanken av att du är begraven. Han känner sig slagen, rakt in i hjärtat. Det känns som om han har upplevt det värsta. Så snälla, snälla bara kom tillbaka. Denna låten, den är från Yasser till Jihad. Han tittar upp mot himlen och steg och kom tillbaks. Han vänder blicken neråt för han får inget svar. Känna denna smärta som han har. Så han skriker ut igen. Han tittar upp mot himlen och skriker och kom tillbaks. Han vänder blicken neråt för han får inget svar. Ingen kan känna denna smärta som han har. Så han skriker ut igen. Det var en gång en pojke, han var bara 17 år. Allt han lämnat till sin vän var bara djupa sår. Han var god med Yasser, vid sin sida var allting bra. Allting blev svart för honom, han ville bara dra. Kände varann i 9 år, jävligt stort för Yasser. Minnen ni hade tillsammans, det var massor. 3 år i samma klass gjorde Yasser så stolt. Efter samtalen gjorde hans hjärta en våld. Men alla år ni hade tillsammans gjorde er så gana. Körde cross, bråkade, gjorde allt med varandra. Då kom timmen, minuten där allting tog slut. Gud varför? Yasser ville ha det här på en minut. Utan dig vill han se det han allting tappar. Hoppas ni hör mig, denna låt från Yasser jag rappar. Första gången han såg det, det var då han log. Rest in peace Jihad, min bror, för att du dog. Han tittar upp mot himlen och steg och kom tillbaks. Han vänder blicken neråt för han får inget svar. Ingen kan känna denna smärta som han har. Så han skriker ut igen. Rest in peace Jihad. Han tittar upp mot himlen och steg och kom tillbaks. Han vänder blicken neråt för han får inget svar. Ingen kan känna denna smärta som han har. Så han skriker.